Det finns ingen jag hatar så mycket som Isak. Han skriver nu, ta en bild på dig utan filter. Nej, där är hon. Alltså vet ni, tjejen här tar en bild på sig. Hon tar en bild. Åh herregud, och hon skickar den. Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med er. Mitt namn är Emil Hansius. Idag ska vi titta på en crush-video. Åh, tjuff. Det var länge sedan jag gjorde en crush-video. Det är för att det finns typ inga längre. Det är ingen som gör crush-videor längre tyvärr. Och de som gör crush-videor gör totalt värdelösa. Men nu har jag hittat någon här som enligt uppgifter ska vara helt äkta. Alltså inte fake med andra ord. Och så säger vi 6000 likes till så gör jag en till crush-video. Annars är det bra. Och så vill jag att ni lutar er tillbaka och tar något trevligt att dricka. Jag själv har inget roligt att dricka, det är bara vatten tyvärr. För att allt är slut hos mig, jag måste gå och handla. Men jag tycker inte om att handla. Men man måste. Nu kör vi. Personen i fråga heter då Crush. Och felstavat är det också, men det är i vanlig ordning. Crushen har skrivit, ja vad är det? Den här tjejen då som jag vet att det här skriver VGD, vilket betyder vad gör du om du är gammal eller inte är down with the kids som jag är. Nu har hänt massa grejer här uppe. Nej, jag är på hockeycup. Okej, va? Crushen skriver då ISM, inte så mycket. Du då, DD. Och den här personen skriver ISM. Otroligt, otroligt tråkig konversation. Skriv aldrig så här med någon du tycker om eller inte tycker om. Till och med personer som du inte tycker om, de förtjänar inte ens ett ISM. Ge dem i alla fall ett inte så mycket. Och crushen då skriver, varför skärmfilmar du? För det syns ju där uppe, ser ni, att det står. Och då drar hon till med en klassiker och hon skriver, min mobil laggar. Och frågan nu är, kommer crushen att köpa den här crappiga ursäkten? Om ni frågar mig så tror jag det, och jajamensan, OK. Köp en ny. Hör du, det är inte så lätt att börja köpa nytt, crushen. Men crushen kanske har varit tidig med att investera i bitcoin och därför har en hel del pengar. Och då är det grattis i crushen, då, det är kul. Han skriver A och sen skriver hon, men du, vadå? Kan du hjälpa mig med en sak? Utan frågetecken. Hon skriver nu Isak frågetecken, då vet vi att han heter Isak, det är alltid trevligt att ha namn på folk. Isak har varit seg som skriver Isak frågetecken. Isak är inte riktigt säker på om han vill hjälpa henne med den här grejen. Men ja, han tar till sig lite mod och säger OK vad. Och hon skriver, jag gillar en kille. Och han skriver OK, för Isak är en dryg jäkel. OK, vem skriver han? Dig, hjärta, hjärta. Här måste vi ändå ge lite, oj. Här måste vi ändå ge lite cred till henne för att hon säger direkt vem det är. Hon håller inte på att säga så här, åh, han är lång, han är brunårig, han har rosa ögon. Inget sånt skit, utan hon säger rakt på sak, dig, hjärta, hjärta. Det uppskattar jag, bra gjort. Isak, den dryga jäken dock, han skriver, fan är dum i huvudet. Jag gillar en annan tjej. Alltså Isak är en idiot. Varför tycker du om Isak? Jag har sett han skriva typ 8 meddelanden och jag avskyr han. Han verkar helt dum i huvudet. Okej, men hon drar det desperata kortet och skriver, kan vi inte bli TSM tillsammans? Snälla. Han har redan sagt att han gillar en annan tjej. Det är kört, Liselott. Jag vet inte vad hon heter, men vi säger att hon heter Liselott. Jag kommer inte ihåg vad hon heter. Men Liselott försöker i alla fall. Och Isak skriver. Och nu verkar han skriva något långt. Nu jäklar. Nu är det slut på förkortningar och skitmeningar. Utan nu kommer en lättare novell här av Isak. Han skrev bara det där. Vilken so- Vänta, vad skriver han? Vänta, stopp! Ah. Han skriver! Åh! Oh. Jag hatar Isak. Mest av allt. Det finns ingen jag hatar så mycket som Isak. Han skriver nu, ta en bild på dig utan filter. Det är inget kul alls. Och varför skriver han det då? Jo, han skriver det för att han då vill se hur denna tjej ser ut. Han kanske inte riktigt inte ens vet hur tjejen ser ut, vilket är ju väldigt märkligt. Men han vill se hur hon ser ut och se om han eventuellt kan byta ut tjejen han gillar till den här tjejen om hon då skulle råka vara snyggare i hans ögon. Vilken piece of shit! Okej, jag är taggad nu. Kommer hon ta en bild nu? Kommer vi få se det? Nej, där är hon! Nej, det här kommer jag ju blurra. Det här är ju hemskt. Alltså, vet ni? Tjejen här tar en bild på sig. Åh, fy fasen vad hemskt. Åh, shit. Hur kan hon...
Hur kan hon ställa upp på det här? Hon tar en bild. Åh herregud, och hon skickar den. Det där blurrar jag, för det där känns hemskt. Alltså va? Det känns, visst känns det äkta. Visst känns det här fake. Det vore nöjd, skriver hon. Nu är jag faktiskt nervös för den här tjejens skull. Åh, Isak har öppnat det. Åh gud, det känns som att jag är med i konversationen och skriver själv. Åh, vad skriver jag? Isak gillade han såg. Kul att höra. Bra Isak, fast Isak. Och nu skriver hon då, vill du bli ihop eller? Hon försöker igen. För hon har inga spärrar. Och det är inte Isak heller. Och det är det som gör den här konversationen så sjukt intressant. Kom igen Isak, säg... Jag vet inte vad jag hoppas på. Isak är en sopa. Kasta Isak åt helsike. Svara då Isak. Kom igen. Han skriver nej. Det höll inte riktigt måttet för Isak. Fy fan. Kräk! Och hon skriver då varför. Och Isak, välj dina ord riktigt nog. Annars kommer jag leta upp dig och säga åt dig. Hon skriver är jag inte fin nog? Hemskt. Man måste tänka sig för. Man kan inte hålla på att behandla folk hur som helst. Såna här saker kan sätta ärr i den här Liselott för alltid. Om man håller på så här. Det får man fan. Det kan ge henne dåligt självförtroende för resten av livet. Det är skit. Man ska inte hålla på så där. Varför blir jag blir upprörd? Vänta, va? Okej. Liselott är också dum i huvudet. Nu är hon på väg. Liselott. Det är det mest desperata jag sett, Liselott. Jag kan ge dig 50 spänn. Och jag tror inte hon snackar om såna här spänn. Även om det här är väldigt nice och saker folk vill ha. Hon snackar om 50 riksdaler. Om vi blir ihop... Åh herregud, Liselott. Oj. Ja, Liselott är ju dum i skallen också tyvärr. Nej, Isak står på sig. Trots denna enorma summa. Så står Isak kvar vid sina principer att nej. Jag har min brutta och jag tänker inte byta henne för något. Inte ens för 50 spänn. Det är ändå respekt till Isak. Du är fin. Bra Isak! Nu stiger du i mina ögon. Han säger ändå att hon är fin. Men hon fortsätter vara desperat och skriva snälla Isak. Nu suddar hon ut det dock, det var ju tur. Kolla vad Isak. Bra Isak att säga sådär. Du är fin men vadå Isak? Kom igen då, svara nu. Fort. Shit vad jag pratar fort. Jag måste dricka vatten hela tiden för jag blir torr i munnen. Gillar inte din stil? Vadå för stil? Klädstil? Stil i sättet? Stil i håret? Vilken sopa. Vadå för stil? Ful eller? Nej, det var du verkligen inte Liselott. Och ingen är ful. Och han har ju redan sagt att du är fin. Klädd mellanslag stil. Ja, det här ska faktiskt bli intressant att se vad Isak kontrar med här. Båda. Okej, vänta va? Nu säger han att hon är ful. Och att han inte gillar hennes klädstil. Alltså Isak, vad är det för sopa? Och hon fortsätter, är jag ful? Du kanske ska sluta skriva med Isak. Du kanske ska inse att Isak är en sopa. Och ju mer du skriver med han, desto mer blir du en sopa också. Nu är det bra. Nej, skriver Isak. Okej, det var ju bra Isak. Åh. Är mina kläder fula? Men snälla. Bryr man sig ens om någons klädstil? Så länge man inte har något idiotiskt på sig så kan inte jag bry mig mindre. Det är ju det som är under kläderna som man bryr sig om. Och det där lät idiotiskt, men ni fattar vad jag menar. Alltså det är människan man bryr sig om och inte kläderna. Det jag sa lät ju, kan ju missuppfattas extremt hårt. Även om man kan bry sig om sånt också. Ja. Vad är det då, skriver hon. Och nu brukar Liselott bli lite otålig här. Vad är det med mig som du inte gillar? För han tycker ju inte att kläderna är fula heller. Han tar ju tillbaka allt Isak. Isak är ju dum i huvudet. Hur många gånger har jag sagt att man är dum i huvudet i den här videon? Det är flera gånger. Förvånansvärt lite emojier i de här konversationen. Du är inte trevlig mot Donna Bämer. Vem fan är Donna Bämer? Va? Donna Bämer? Är jag inte? Och hon bara fattar. Okej, vem är Donna Bämer? Och vad vill hon av oss? Ska hon förstöra ert förhållande? Är mitt namn... Vad skrev hon? Är det mitt namn är em... Va? Jag fattar ingenting. Vänner. Jag försökte att skriva vänner. Hon är alltså trevlig mot sina vänner och inte Donna Bämer. Donna Bämer finns inte. Hon finns bara i fantasin. Utan han menade mot hennes vänner. Ja, det är ju inget kul.
Då kan jag förstå varför du inte gillar hennes stil då, som du uttryckte det. Och vad ska hon svara, Liselott? Jag är visst snäll. Okej, bra comeback. Starkt. Han blev tyst nu, Isak. Han vet inte vad han ska svara. Snälla Isak, om jag får mer vänner då? Vadå mer vänner? Så du ska försöka vara snäll mot dina nya vänner? Var snäll mot dina befintliga vänner? Och hon skriver verkligen, och är snäll mot dem. Stopp. Och Isak, om jag skaffar nya vänner och så är jag snäll mot dem då? Vill du ha mig då? Börja vara snäll mot dina befintliga vänner, fasen. Nu har Isak skickat en bild här. Och jag kan inte ens förklara hur taggad jag är över att se den här bilden. Håll i nu. Gillar du det här? Det här är en bild på Isak som jag också tänker plurra. Han skickar en bild på sig själv. Och hon svarar då att hon tycker om det där. Ännu en gång så känner jag mig väldigt skum att jag sitter och kollar på den här konversationen. Det känns som att jag inte borde kolla på det här. Men nu är det uppe på YouTube. Ni har skickat den till mig och då ser jag på den. Jag gillar dig, skriver då Liselott. Det har vi förstått, Liselott. Det är väldigt tydligt att du gillar Isak här. Ingen har missat det. Vi fattar. Men Isak verkar inte gilla dig. För du är inte schysst mot dina vänner. Och hon skriver snälla. Och Isak verkar vara borta. Och nu skriver hon jag ber dig. För hon är riktigt desperat nu, Liselott. Släpp Isak, hitta någon ny. Var snäll mot dina kompisar. Då kommer det nog gå skitbra för dig i världen och i livet. Jaha, kommer det hända något mer eller? Ja, jag har suttit och tittat på det här i typ 30 sekunder nu. Och Isak har inte sagt ett skit. Så jag vet inte om Isak har dragit eller... Om man kommer tillbaka sen, jag hoppas det, jag hoppas att videon slutar nu. Hon försöker igen med ett hallå. Isak verkar ha fått nog. Han letar efter tjejer som är snälla mot sina kompisar och har bra stil. Han vet i alla fall vad han vill ha, det tror jag knappt att jag vet. Ja, Isak är borta, jag spolar lite grann. Hon skriver Isak igen. Hon skriver Isak igen. Och skriver hon Isak en tredje gång. Nej. Hon skriver hej då, utropstecken, utropstecken. Och två hjärtan. Isak fick nog. Mycket tyder på att den här crush-videon var äkta. Den kan lika gärna vara fake, det går inte att utesluta som Leif G.W. Persson har sagt. Men jag måste ändå säga, bravo. Det här var en underhållande crush-video. Jag fick skratta lite, jag fick bli sur, jag fick bli förvirrad. Och det är alla tre element som behövs för en bra crush-video. Och det tackar jag för. Ge mig fler såna här crush-videor som inte är löjliga och inte är fake. Och... skicka dem till mig så kanske vi kan göra en till. Och glöm inte att likea den här videon. Och sen ska jag även säga att så här ska man inte skriva till varandra. Var inte desperat. Säg inte att någon är ful. Säg inte att någon har dålig stil om de inte har det. Nej men allvarligt. Säg inte att någon är ful. För att det kan sätta såna här mentala ärr hos folk som de kan ha med sig hela livet. Det kan göra att en människa får dåligt självförtroende hela livet. Så att det kan förstöra jättemycket. Man ska tänka på vad man säger. Även om det är på skoj. Och man ska behandla varandra bra. Och det är slutorden på den här videon. Tack så jättemycket för att ni sett på den här videon. Nu ska jag gå och se hockey. Ha det bäst så hörs vi snart i en ny video.